En av dem som har varit engagerad i denna typ av frågor är skådespelaren Ulf Brunnberg. Redan efter det tidigare rökförbudet på serveringsställen som kom 2005 så har Ulf Brunnberg sagt till Kvällsposten bland annat att han hellre stannar hemma om man inte får röka. Ulf finns nu med oss på telefon. Ja, Ulf, hur blir det nu då om det blir även rökförbud utomhus? Kommer du inte gå ut alls då? Jo, det kommer man säkert att göra, men det här är ju patetiskt. Finns det inget viktigare att syssla med än såna här marginella skitfrågor rent ut sagt? Men enligt Annika Strandhäll, socialministern, så pratar hon bland annat om just ökningen av cancer och att rökning är en del av dem. Hon var också inne på gymnasieelever, att var fjärde gymnasieelev används av rökning och att man nu vill helt enkelt visa en ståndpunkt här. Kan du inte förstå det? Nej, det kan jag inte förstå. Det räcker med förbud i Sverige nu. Och det finns väl andra sätt man kan bli sjuk på än att bara röka. Allting är farligt här i livet. Men du behöver ju inte förbjuda den att leva. Det är ju sånt på att man undrar vad man ska ta vägen till slut. Du säger att det är patetiskt. Vad är det du tycker är patetiskt i det här? Ja, jag tycker hela förslaget verkar brist på seriösa frågor att lösa. Det verkar som om om du själv skulle ha nyhetstorka. Då får man hitta på någonting. Och jag begriper inte var de får all dumheter ifrån. Vad betyder rökningen för dig, Ulf? Ja, det är ju en stimulans som jag har rökt i många år. Det är mycket möjligt att det är farligt. Det är det säkert på ett eller annat. Men det är mitt val. Och då ska inte riksdag och regering tala om för mig vad jag ska göra och inte göra. Det är mitt liv. Annika Strandhäll, socialministern, var inne på bland annat att det är ungefär 90% som inte röker. Hon pratar om att när det kommer till just allmänna platser, exempelvis vid busshållplatser, så är det många som kanske inte vill att det står rökare vid deras barn. Kan du förstå den delen? Nej, det kan jag inte. Jag kan inte förstå förslaget överhuvudtaget. Jag tycker hon ska gå i kloster och stänga dörren om sig. Det är vad det handlar om. Jag är dödtrött på det här. Men varför är det så viktigt att man ska kunna röka på vilka platser som helst? Det är klart att det är viktigt vad jag vill äta och vad jag väljer att äta och vad jag väljer att göra. Det ska väl inte riksdag och regering tala om för mig vad jag ska göra, hur jag ska leva. Det avgör jag själv. Men tror du inte att det skulle kunna finnas någon slags mellanväg då för de som är rökare och icke-rökare för att kunna mötas på mitten? Nej, jag tycker myndigheterna ska sluta att lägga sig i folks privatliv. Utan man undervärderar hela befolkningen på det här viset. Det finns ju egna omdömen som man kan, egna slutsatser man kan dra. Man behöver inte få en massa förordningar och lagar och tråkigheter omkring sig bara för att... Jag är upprörd. Jag tycker det har gått för långt. Så det här är inte ett förslag som välkomnas av dig i alla fall? Nej, verkligen inte. Det är löjligt. Det är patetiskt. Kommer du proteströka på ställen där man inte får röka nu då? Nej, det kommer jag inte göra. Men jag tar hänsyn till de som inte tycker om lukten och så vidare. Självklart gör jag det. Men jag får ju dra ner på besöken på uteserveringarna, om jag säger så. Ulf Brunnberg. Och jag tror att det här kommer att drabba de som tar beslutet värre än de anar. Vad tänker du på då? Nej, det här blir ju en politisk fråga. Naturligtvis, folk börjar undra vad de håller på med. Det här är ju inte klokt alltså. Nu får det vara slut. Det räcker väl med att bensinen snart kostar 15 kronor liter. Jag menar, det är så mycket den här regeringen har ställt till med, så det får vara slut nu.